Nordblast är ett finländskt företag som har specialiserat sig på utbehandlingsprodukter och utbehandlingstjänster. Vi producerar sodabläsningsapparater i Nordblast NB-serien. Apparaterna representerar den absoluta toppen inom utbehandlingsbranschen när det gäller både kvalitet och användbarhet. Sodabläsningsapparaterna i Nordblast NB-serien är avsedda för miljövänlig, snabb och skonsam borttagning av färg och föroreningar. De kan användas till exempel för sanering av byggnader, borttagning av färg och rengöring av fordon, borttagning av färg från båtbottnar och rengöringsarbeten inom industrin. Sodabläsningsapparaterna i Nordblast NB-serien är konstruerade utgående från kundernas behov. Utgångspunkten vid planering av apparaterna är användarvänlighet, hållbarhet, kvalitet och tillförlitlighet. Beroende på användningsobjektet kan bland annat soda, glaspärlor, sand, majs eller stålkulor användas som blästringsmaterial. Mängden avfall minskar eftersom matningsmängden av blästringsämnet kan regleras exakt, vilket minskar konsumtionen av blästringsämnen. Sodabläsningsapparaten Nordblast NB281 är avsedd för krävande professionellt bruk. Den är konstruerad för kontinuerlig drift och särskild uppmärksamhet har fästs vid dess användarvänlighet. Nordblast NB281 har bland annat följande fördelar: fjärrkontroll av blästringsämnets mängd, integrerad lufttorkare och vattenavskiljare. Den noggranna separata tryckregleringen för tanken och blästringen. Den integrerade vattenpumpen för våtblästring, lyftöglorna samt enkla flyttbarheten. Apparaten är tillverkad i syrafast stål och den får bekvämt plats i en skåpbil. Det går att ta bort målarfärg och föroreningar också från ställen där traditionella bläsningsmetoderna inte kan tillämpas. Sodabläsningsapparaten Nordblast NB282 är en kostnadseffektiv lösning för borttagning av färg och föroreningar. Apparatens kompakta storlek och lätta vikt gör den enkel att flytta mellan arbetsplatserna. Den drivs med tryckluft så det behövs inte el på arbetsplatsen. NB282 är tillverkad i rostfritt stål och den har följande fördelar: manuell justering av blästringsämnemängden, tryckluftdriven styrning av blästringen samt exakt reglering av tryck för både tanken och blästringen. Sodabläsningsapparaterna i Nordblast NB-serien levereras alltid färdiga för användning. I leveransen ingår en sodabläsningsapparat i Nordblast NB-serien, en tryckluftsslang och ett blästringsmunstycke. I vårt produktsortiment ingår även tillbehör och skyddsutrustning som behövs för utbehandlingsarbeten samt munstycken, slangar, kopplingar och ventiler för blästringsapparaterna. Dessutom levererar vi alla slags blästringsämnen. Nordblast strävar efter att kontinuerligt utveckla sina produkter och tjänster så att företaget alltid kan erbjuda de bredaste lösningarna för kundernas olika utbehandlingsbehov. Då du behöver produkter eller tjänster för utbehandling ska du välja Nordblast som din leverantör.